Johanna Nivala, du är kriminolog och äldreexpert vid Stiftelsen Tryggare i Sverige. Hur kommer det sig att vi vet så lite om äldres utsatthet för brott i Sverige? Äldre är i många stycken en bortglömd grupp. Det har inte forskats särskilt mycket. I den officiella kriminalstatistiken så särredovisar man inte för ålder vad gäller äldre, utan man är 18 eller över. Det har inte gjorts särskilt mycket specialstudier. Så att vi har väldigt lite kunskap och forskning att tillgå. Och därför vet vi så lite. Men hur kommer det sådär? Det är ju ändå trots allt en oerhört stor del av befolkningen och framförallt en växande del av befolkningen. Mm. Ja, jag håller med, det är väldigt konstigt, hur kommer det sig? Och de argument som har framförts då man har haft en övre åldersgräns i specialstudier är att åldrandet i sig gör att man har svårare att delta i studier, det kan vara demens inblandat och så vidare. Men jag tycker inte att det är anledning nog till att exkludera en så stor grupp av befolkningen. Under det här seminariet som vi haft så har vi också pratat om vilka åtgärder det är som krävs för att förbättra situationen. Vad tror du har hänt om 5 år när vi träffas här på Brottsofferveckan 2018? Vad har hänt då? Jag vet inte vad jag vågar tro, men jag vågar i alla fall hoppas att vi vet mer. Jag hoppas att vi har genomfört en nationell studie, att vi vet hur det ser ut i Sverige idag, att vi slutar spekulera. Vi vet att äldre är en särskilt sårbar grupp, men vi behöver ha siffror på det. Så att jag hoppas att det finns mer forskning, och det tror jag nog också att vi kan få till. Tack så mycket.